Lektion 1. Lämna kontoret tidigt. Jag märkte att du lämnade kontoret tidigare idag. Får jag fråga varför? Jag hade läkarbesök i eftermiddag. Det var bara en rutinkontroll. Jag förstår. Är allt okej? Hoppas det inte var något allvarligt. Oroa dig inte, John. Det var bara en regelbunden kontroll för att se till att allt är bra. Inget allvarligt alls. Det är en lättnad att höra. Det är viktigt att ta hand om vår hälsa. Var du tvungen att schemalägga mötet i förväg? Ja, jag gjorde mötet för ett par veckor sedan. Det är alltid en bra idé att planera framåt, särskilt för läkarbesök. Rätt. Planering framåt är viktigt. Informerade du vår handledare om att lämna tidigt? Ja, jag pratade med vår handledare på morgonen och berättade för dem om mitt möte. Det är viktigt att kommunicera sådana saker med laget. Kommunikation är verkligen nyckeln. Jag är glad att du informerade dem. Slutförde du alla dina uppgifter innan du lämnade? Ja, jag såg till att slutföra mina pågående uppgifter och informerade mina kollegor om eventuella pågående projekt. Det är viktigt att avsluta saker innan du lämnar tidigt. Det är ditt ansvar, Anna. Behövde du kompensera för den missade tiden senare? Nej, min handledare förstod situationen och jag behövde inte kompensera för den missade tiden. Det är alltid bra att ha en stödjande arbetsmiljö. Det är fantastiskt att höra. Det är viktigt att ha förstående kollegor och handledare. Jag är glad att du har det. Absolut, John. Det gör stor skillnad. Finns det något annat du vill fråga om att lämna kontoret tidigt? Nej, det täcker det. Tack för att du delar, Anna. Hoppas din kontroll gick bra. Tack, John. Det var ett rutinbesök och allt gick smidigt. Jag uppskattar din oro. Du är välkommen, Anna. Ta hand om dig själv och om du har några frågor eller behöver hjälp, känn dig fri att nå ut. Det ska jag göra, John. Tack igen för ditt stöd. Låt oss fortsätta arbeta tillsammans som ett team. Definitivt, Anna. Vi är ett fantastiskt team. Låt oss fortsätta det goda arbetet. Lektion 2. Bergsklättringsäventyr. Jag är verkligen exalterad över att prova bergsklättring för första gången. Det låter som ett fantastiskt äventyr. Har du gjort någon forskning om det? Ja, jag har läst om olika klättringstekniker och säkerhetsåtgärder. Det är viktigt att lära sig grunderna innan du börjar. Har du funderat på att ta en klass? Absolut. Jag har redan anmält mig till en nybörjarkurs i bergsklättring nästa vecka. Det är ett smart drag. De lär dig rätt tekniker och hur du använder utrustningen. Jag är lite nervös för höjder. Några tips för att övervinna den rädslan. Börja med klätterväggar inomhus. De är ett bra sätt att bygga självförtroende och vänja sig vid höjderna. Jag kommer definitivt att prova.
Vilken typ av utrustning behöver jag för bergsklättring? Du behöver en selé, klätterskor, en hjälm och en kritväska för bättre grepp. Ska jag köpa min egen utrustning eller kan jag hyra den på klättergymmet? Det är bäst att hyra redskap först. När du är säker på att du är engagerad kan du investera i din egen utrustning. Bra att veta. Säkerhet är viktigt. Vilka är några vanliga säkerhetsrutiner? Dubbelkolla alltid dina knutar. Kommunicera med din klättringspartner och var medveten om din omgivning. Vad sägs om att falla? Hur skyddar jag mig själv? Att falla är en del av klättringen. Det är därför du kommer att ha en belayer som kommer att kontrollera repet och fånga dina fall. Jag förstår. Det är lugnande att veta att det finns någon där som håller mig säker. Att lita på din belayer är avgörande. Det är ett partnerskap byggt på kommunikation och stöd. Vilken typ av fysisk förberedelse ska jag göra innan bergsklättring? Fokusera på att bygga överkropp och kärnstyrka, samt förbättra din flexibilitet och uthållighet. Jag ska börja integrera dessa övningar i min träningsrutin. Några specifika rekommendationer. Push-ups, pull-ups, plankor och yoga kan alla vara fördelaktiga för bergsklättring. Jättebra! Jag ska börja öva på dessa övningar direkt. Glöm inte att värma upp före varje klättringssession och sträcka efteråt för att förhindra skador. Jag kommer att ha det i åtanke. Jag kan inte vänta med att uppleva spänningen med att klättra. Det är en spännande sport som kommer att utmana dig både fysiskt och mentalt. Jag är redo för utmaningen. Tack för alla dina råd, Anna. Du är välkommen, John. Kom bara ihåg att njuta av resan och ta den en stigning i taget. Jag ska, Anna. Jag är tacksam för ditt stöd och vägledning. Ha en otrolig tid på ditt bergsklättringsäventyr. Håll dig säker och ha kul. Tack, Anna. Jag kommer att se till att dela min erfarenhet med dig efteråt. Lektion 3. Njut av hotellets pool. Har du provat att bada på detta hotell? Poolen är fantastisk. Ja, jag badade igår. Det är verkligen en lyxig upplevelse. Hur är vattentemperaturen? Är det för kallt eller helt rätt? Vattentemperaturen är perfekt. Det är varken för kallt eller för varmt. Bara uppfriskande. Det låter inbjudande. Är poolområdet trångt eller är det vanligtvis tyst? Det är förvånansvärt tyst för det mesta. Jag antar att det inte är många gäster som använder poolområdet. Det är en trevlig överraskning. Jag njuter av en lugn simtur utan för mycket ljud. Jag också. Det är ett bra ställe att koppla av och varva ner efter en lång dag. Finns det några bekvämligheter vid poolen, som solstolar eller parasoller? Ja, de har bekväma solstolar och parasoller för skugga. Det är ganska avkopplande. Jag gillar ljudet av det.
Finns det några begränsningar eller riktlinjer som vi bör följa? De har vissa regler, som ingen dikning och ingen mat nära poolen. Men totalt sett är det ganska enkelt. Säkerheten först förstås. Finns det några specifika pooltimmar vi bör vara medvetna om? Poolen är vanligtvis öppen från 8:00 till 22:00. Det är bra att känna till driftstiden. Tack för informationen, Anna. Jag kommer att se till att planera mitt bad därefter. Du är välkommen, John. Jag är säker på att du kommer att njuta av det. Låt mig veta om du behöver en poolkompis. Det skulle vara jättebra. Det är alltid roligare att simma med en vän. Jag kommer definitivt att meddela dig. Perfekt. Ser fram emot det. Låt oss få ut det mesta av denna lyxiga pool under vår vistelse. Absolut, Anna. Det är en fantastisk bekvämlighet och vi borde dra full nytta av det. Håller med, John. Låt oss dyka in och ha det bra. Låter som en plan, Anna. Låt oss göra ett plask och njuta av vår tid vid poolen. Lektion 4. TIA-möte efter att ha återvänt till kontoret. Jag tycker att det är viktigt för oss att ha ett TIA-möte när vi är tillbaka på kontoret. Vad säger du, Anna? Jag håller med, John. Ett TIA-möte skulle vara ett bra sätt att komma ikapp, anpassa våra mål och diskutera eventuella uppdateringar. Exakt. Det är viktigt att vara på samma sida och se till att alla är medvetna om den senaste utvecklingen. Jag anser att vi också bör ta tillfället i akt att dela med oss av våra individuella framsteg och eventuella utmaningar vi står inför. Det är en bra poäng, Anna. Det är viktigt att skapa en öppen och stödjande miljö där vi kan hjälpa varandra. Absolut. TIA-möten är en perfekt plattform för samarbete och att hitta lösningar tillsammans. Ska vi sätta upp en dagordning för mötet för att säkerställa att vi täcker alla nödvändiga ämnen? Ja, att ha en tydlig agenda kommer att hålla oss fokuserade och göra mötet mer produktivt. Vi kan skicka ut det i förväg. Bra idé. Det kommer att ge alla en chans att förbereda sig och bidra effektivt till diskussionen. Jag tycker också att det är viktigt att avsätta tid för eventuella frågor eller problem som teammedlemmar kan ha. Definitivt. Vi bör uppmuntra öppen kommunikation och se till att allas röst hörs under mötet. Jag håller med, John. Det är avgörande för att främja en positiv och inkluderande teamkultur. När vi har slutfört agendan kan vi schemalägga mötet och informera teamet om datum och tid. Låter som en plan, John. Låt oss se till att välja en lämplig tid när alla är tillgängliga. Absolut, Anna. Vi vill ha maximalt deltagande och engagemang från teamet. Ska vi också överväga någon specifik presentation eller material som behöver förberedas för mötet? Ja, om det finns några rapporter eller uppdateringar som kräver visuella hjälpmedel bör vi informera teamet i förväg. Bra poäng, John. Visuella bilder kan hjälpa till att förmedla information mer effektivt och förbättra förståelsen. Jag är glad att vi är på samma sida, Anna. Låt oss arbeta tillsammans för att göra detta TIA-möte till en framgång.
Definitivt. John, med rätt planering och samarbete är jag övertygad om att det kommer att bli en värdefull och produktiv session. Tack för din input, Anna. Låt oss börja arbeta med dagordningen och se till att vi täcker alla viktiga ämnen. Du är välkommen, John. Jag ser fram emot mötet och teamets framsteg. Låt oss få det att hända. Absolut, Anna. Tillsammans kommer vi att åstadkomma stora saker. Lektion 5. Resedokument. Har du tagit med dig alla resedokument? Ja, jag har mitt pass och biljett här. Bra. Glöm inte att kontrollera om du behöver visum för vår destination. Jag har redan kontrollerat. Jag behöver inget visum för den här resan. Det är en lättnad. Det sparar tid och krångel. Absolut. Det är viktigt att ha alla nödvändiga dokument i ordning. Tog du med ditt ID-kort också? Ja, jag har mitt ID-kort med mig också, för säkerhets skull. Bra tänkande. Det är alltid bra att ha en reservform av identifiering. Exakt. Du vet aldrig när du kan behöva det. Vad sägs om någon reseförsäkring? Köpte du en? Ja, jag har reseförsäkring för att täcka eventuella oväntade situationer. Det är smart. Det ger oss sinnesfrid under resan. Jag såg till att ha alla viktiga dokument organiserade i min reseplånbok. Det är jättebra. Det hjälper till att hålla allt säkert och lättillgängligt. Jag tog också bilder av alla viktiga dokument, för säkerhets skull. Utmärkt idé. Att ha digitala kopior kan vara mycket användbart. Det är alltid bättre att vara beredd på oförutsedda omständigheter. Absolut. Det är bättre att ha allt i ordning innan vi åker. Jag håller med. Att vara organiserad gör resan smidigare. Nu när vi har alla resedokument är vi redo för en fantastisk resa. Ja, låt oss njuta av vår resa och skapa oförglömliga minnen. Här är ett fantastiskt äventyr framöver. Lektion 6. Affärssamarbete. Låt oss få en bra start för vårt affärssamarbete. Absolut. En stark start lägger grunden för framgång. Vi bör börja med att diskutera våra mål och förväntningar. Håller med. Det är viktigt att vara på samma sida från början. Vilka är de viktigaste målen du har i åtanke för detta samarbete? Jag tycker att det är avgörande att öka marknadsandelen och utöka vår kundbas. Det är stora mål. Jag tror också på att fokusera på kundnöjdhet. Kundnöjdhet leder till lojalitet och långsiktig framgång. Exakt. Vi bör prioritera att bygga starka relationer med våra kunder. Jag håller med. Att tillhandahålla utmärkt service kommer att skilja oss från konkurrenterna.
Vi bör också etablera effektiva kommunikationskanaler inom våra team. Ja, tydlig och öppen kommunikation är avgörande för smidig drift. Vad sägs om att sätta specifika mål och milstolpar för att spåra våra framsteg? Det är en bra idé. Det håller oss ansvariga och motiverade. Vi bör också fördela resurser klokt och hantera kostnaderna effektivt. Absolut. Maximering av effektivitet och minimering av avfall är avgörande. Låt oss skapa en detaljerad handlingsplan för att vägleda vårt samarbete. Ja, en väldefinierad plan hjälper oss att hålla oss fokuserade och organiserade. Det är också viktigt att regelbundet granska våra resultat och göra justeringar. Kontinuerlig förbättring är nyckeln till att ligga steget före i näringslivet. Jag är övertygad om att vi med vår gemensamma vision och engagemang kommer att lyckas. Jag tror det också. Tillsammans kan vi åstadkomma stora saker. Här är ett välmående och fruktbart affärspartnerskap. Lektion 7. Ökning av produktionskapaciteten. Jag tycker att vi bör planera att öka vår produktionskapacitet. Det är en bra idé. Det kommer att hjälpa oss att möta den växande efterfrågan. Vi behöver analysera vår nuvarande kapacitet och identifiera förbättringsområden. Håller med. Vi bör utvärdera våra flaskhalsar och hitta sätt att optimera. Ett alternativ kan vara att investera i nya maskiner eller teknik. Det kan säkert öka effektiviteten och produktiviteten. Vi bör också överväga att anställa ytterligare kvalificerade arbetstagare. Ja, att utöka vår personalstyrka kan hjälpa oss att hantera högre produktionsvolymer. Låt oss göra en kostnadsnyttoanalys för att utvärdera olika alternativ. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Vi måste säkerställa en positiv avkastning på investeringarna. Vi bör också se över vår leveranskedja och effektivisera processerna. Absolut. En väl optimerad leveranskedja kan minska ledtiderna. Det är viktigt att kommunicera med våra leverantörer och förhandla fram gynnsamma villkor. Ja, att bygga starka partnerskap med leverantörer är nyckeln till framgång. Vi bör sätta tydliga mål för den ökade produktionskapaciteten. Definitivt. Att ha mätbara mål kommer att hålla oss fokuserade. Regelbunden övervakning och prestandaspårning hjälper oss att hålla oss på rätt spår. Kontinuerlig förbättring är avgörande på en konkurrensutsatt marknad. Vi bör också överväga att implementera lean manufacturing-principer. Det kan hjälpa oss att eliminera avfall och förbättra den totala effektiviteten. Låt oss involvera vårt team och samla in deras input och idéer. Samarbete och medarbetarengagemang är avgörande för framgång. Med en väl genomförd plan kan vi möta marknadens krav effektivt. Jag tror på vår förmåga att anpassa sig och växa. Vi får det att hända. Här är för att framgångsrikt öka vår produktionskapacitet. Lektion 8. Presentation av försäljningsrapport. Anna, jag behöver att du presenterar försäljningsrapporten. Visst,
Jag presenterar gärna försäljningsrapporten. Se till att inkludera nyckeltal och trender. Jag ger en omfattande översikt över våra försäljningsresultat. Det skulle vara bra om du kunde lyfta fram några betydande förändringar eller tillväxt. Jag kommer att betona alla anmärkningsvärda utvecklingar i försäljningssiffrorna. Se till att presentera data på ett tydligt och organiserat sätt. Jag skapar visuella diagram och grafer för att förbättra förståelsen. Det är viktigt att förklara metodiken som används för att samla in data. Jag kommer att ge insikter i datainsamlingsprocessen. Analysera också försäljningen efter region och produktkategori. Jag kommer att bryta ner försäljningsdata för att ge en detaljerad analys. Det skulle vara fördelaktigt att jämföra den nuvarande försäljningen med tidigare perioder. Jag kommer att inkludera jämförelser för att ge sammanhang och identifiera trender. Glöm inte att nämna några utmaningar eller hinder vi mötte. Jag kommer att diskutera eventuella svårigheter som uppstått under rapporteringsperioden. Det skulle vara bra att föreslå strategier för framtida försäljningstillväxt. Jag kommer att ge rekommendationer för att förbättra vår försäljningsresultat. Se till att lämna tid för frågor och diskussion efter presentationen. Jag avsätter tillräckligt med tid för frågor och svar för att ta itu med eventuella frågor. Jag litar på din förmåga att leverera en övertygande presentation. Tack för möjligheten. Jag ska göra mitt bästa för att presentera en engagerande rapport. Jag uppskattar ditt engagemang och engagemang för denna uppgift. Tack, John. Jag är glad att presentera försäljningsrapporten. Jag ser fram emot att höra din presentation. Lycka till, Anna. Lektion 9. Leverans av kartong till lager. Anna, har alla kartonger levererats till vårt lager? Ja, John. Alla kartonger har levererats framgångsrikt. Det är bra nyheter. Fick vi allt enligt beställningen? Ja, leveransen var klar och matchade vår beställning. Utmärkt. Nu kan vi fortsätta med lagerhantering. Absolut. Vi måste säkerställa korrekt spårning av vårt lager. Har kartongerna märkts ordentligt för enkel identifiering? Ja, varje kartong har märkts med relevant information. Det kommer att göra det lättare för vårt lagerteam att hantera dem. Håller med. Korrekt märkning effektiviserar sorteringsprocessen. Har vi genomfört en kvalitetskontroll på de levererade kartongerna? Ja, vi har inspekterat kartongerna för att säkerställa att de uppfyller våra standarder. Det är viktigt att upprätthålla kvaliteten på våra produkter. Absolut. Kvalitetskontroll är avgörande för kundnöjdhet. Har vi uppdaterat våra lagerregister för att återspegla det nya lagret? Ja, våra lagerregister har uppdaterats i enlighet därmed. Det är bra att höra. Det hjälper oss att upprätthålla korrekta lagernivåer.
Vi har också tilldelat utrymme i lagret för det nya lagret. Utmärkt! Organiserad lagring underlättar effektiv drift. Vi har samordnat med lagerteamet för korrekt placering. Det är viktigt att optimera användningen av vårt lagerutrymme. Absolut. Maximering av utrymme hjälper till att förbättra produktiviteten. Nu när leveransen är klar kan vi uppfylla kundorder. Ja, vi kan fortsätta med orderbehandling och leverans. Låt oss se till att övervaka lagerinventeringen noggrant. Håller med. Regelbundna kontroller förhindrar lagerslut och överlagring. Tack, Anna, för att du övervakade kartongleveransprocessen. Du är välkommen, John. Jag är glad att allt gick smidigt. Din uppmärksamhet på detaljer uppskattas mycket. Tack, John. Jag strävar alltid efter excellens. Med vår effektiva lagerverksamhet kan vi möta kundernas krav. Absolut, John. Vi är välutrustade för att ge snabb service. Låt oss fortsätta arbeta tillsammans för att leverera exceptionella resultat. Jag är glad att bidra till vår fortsatta framgång, John. Tack, Anna. Ditt engagemang är ovärderligt för vårt team. Lektion 10. Shopping i stormarknader. Anna, jag köpte mjölk, ägg och kyckling i snabbköpet. Det är jättebra, John. Vi behövde dessa artiklar för våra recept. Stormarknaden hade ett brett urval av färska råvaror. Det är bekvämt att hitta allt vi behöver på ett ställe. Jag jämförde priserna för att säkerställa att vi fick de bästa erbjudandena. Det är smart shopping. Det hjälper oss att spara pengar. Mjölken var på ett specialerbjudande, så jag köpte extra. Bra tänkande. Vi kan fylla på och spara till senare. Jag såg till att kontrollera utgångsdatumen på äggen. Färska ägg är viktiga för läckra måltider. Kycklingen var till försäljning, så jag köpte en hel kyckling. Det är en mångsidig ingrediens för olika rätter. Stormarknaden hade en hjälpsam personal för att hjälpa kunderna. Det är skönt att få hjälp när det behövs. Jag använde också mitt lojalitetskort för att tjäna poäng. Lojalitetsprogram är bra för ytterligare fördelar. Stormarknaden hade en ren och välorganiserad layout. En trevlig shoppingmiljö gör skillnad. Jag märkte att de hade ett brett utbud av internationella livsmedel. Det är spännande. Vi kan utforska nya smaker och kök. Jag plockade upp några kryddor och såser för att förbättra våra rätter. Kryddor ger underbara smaker till vår matlagning. Jag betalade i kassan och fick ett kvitto. Det är viktigt att hålla koll på våra utgifter. Kassören var vänlig och effektiv.
Bra kundservice gör upplevelsen trevlig. Jag tog med mig matvarorna hem och lagrade dem ordentligt. Korrekt förvarning säkerställer att maten förblir färsk längre. Jag är glad att jag kunde bidra till våra köksartiklar. Tack, John. Dina ansträngningar uppskattas mycket. Låt oss planera våra måltider med de ingredienser vi köpte. Absolut. Jag ser fram emot att laga läckra måltider. Shopping i snabbköpet var en succé. Det var verkligen. Vi är välsorterade och redo att laga mat. Jag njuter av våra shoppingäventyr, Anna. Jag också, John. Det är alltid en rolig upplevelse. Låt oss fortsätta utforska nya ingredienser och recept. Jag är glad att prova nya kulinariska skapelser med dig, John. Tack för att du var med på denna shoppingresa, Anna. Lektion 11. Planera aktiviteter för en resa. Jag markerar det i vår kalender. Vilka aktiviteter kan vi göra när vi är där? Vi kan vandra och utforska de vackra naturstigarna. Det låter äventyrligt. Jag är glad över att vara omgiven av naturen. Vi kan också besöka lokala museer och konstgallerier. Det är en bra idé. Vi får uppleva den lokala kulturen. Låt oss inte glömma att prova det lokala köket. Absolut. Vi bör njuta av regionala delikatesser. Vi kan också åka på en båttur för att utforska kusten. Det skulle vara ett fantastiskt sätt att njuta av havsutsikten. Låt oss kolla om det finns några festivaler eller evenemang som händer under vårt besök. Att delta i lokala festivaler skulle vara en minnesvärd upplevelse. Vi kan också planera en dagsutflykt till de närliggande historiska landmärkena. Att utforska historiska platser ger oss en inblick i det förflutna. Vad sägs om att spendera en dag på stranden och njuta av solen? Att koppla av på stranden låter som det perfekta sättet att varva ner. Vi kan hyra cyklar och utforska staden på 2 hjul. Det är ett roligt och miljövänligt sätt att ta sig runt. Låt oss också avsätta tid för shopping och utforska lokala marknader. Att shoppa souvenirer och uppleva lokala marknader är ett måste. Vad sägs om att prova några äventyrsaktiviteter som ziplining eller kajakpaddling? Det skulle ge en adrenalinkick till vår resa. Räkna med mig. Glöm inte att ta massor av bilder för att fånga minnena. Absolut. Bilder kommer att vara ett bra sätt att minnas senare. Vi bör också lämna lite ledig tid för avkoppling och spontanitet. Det är viktigt. Vi vill inte känna oss överväldigade av ett fullspäckat schema. Låt oss se till att undersöka och planera i förväg för eventuella bokningar som krävs. Bra poäng. Att planera framåt hjälper oss att undvika besvikelser. Jag är glad över de aktiviteter vi har planerat för vår resa.
Jag också, Anna. Det kommer att bli ett oförglömligt äventyr. Jag är tacksam över att ha dig som min resesällskap, John. Likaså, Anna. Låt oss skapa fantastiska minnen tillsammans. Tack för din input och entusiasm i planeringen, John. Tack, Anna. Dina idéer har gjort vår resa ännu mer spännande. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på den här resan med dig, John. Nedräkningen börjar. Det kommer att bli en otrolig resa, Anna. Lektion 12. Utforska begagnade butiker. Det är en bra idé. Vi kan upptäcka nya begagnade butiker tillsammans. Jag älskar spänningen att hitta unika skatter i begagnade butiker. Det är som att åka på en skattjakt. Du vet aldrig vad du hittar. Exakt. Och det är ett hållbart sätt att handla och minska avfallet. Låt oss börja med att undersöka de bästa begagnade butikerna i vårt område. Vi kan läsa recensioner och be om rekommendationer från vänner. När vi har en lista kan vi planera en dag för att besöka dem. Det ska bli kul att utforska olika stadsdelar och deras dolda pärlor. Vi kan också kontrollera om någon av butikerna har vintagekläder eller accessoarer. Vintagebitar ger en touch av nostalgi och stil till våra garderober. Vi bör hålla utkik efter unika heminredningsartiklar också. Jag älskar att dekorera vårt utrymme med unika fynd. Det är också ett utmärkt tillfälle att stödja lokala välgörenhetsorganisationer som driver sparsamhetsbutiker. Absolut. Våra inköp kan ha en positiv inverkan på samhället. Vi bör ta med återanvändbara påsar för att bära våra fynd. Bra idé. Låt oss vara miljömedvetna under hela vår shoppingresa. Vi kan sätta en budget för varje butik för att hålla oss inom våra medel. På så sätt kan vi njuta av upplevelsen utan att spendera för mycket. Glöm inte att prova saker innan du gör ett köp. Det är viktigt att se till att kläderna sitter bra och är i gott skick. Vi bör också kontrollera eventuella brister eller skador innan du köper. På så sätt kommer vi inte att ha några överraskningar när vi kommer hem. Låt oss göra en lista över specifika objekt vi letar efter. Det hjälper oss att hålla oss fokuserade och organiserade under våra butiksbesök. Om vi hittar något vi älskar, men det inte passar, kan vi överväga förändringar. Det är en bra idé. Det öppnar fler möjligheter för unika fynd. Vi kan ta med en vän och göra det till en rolig gruppaktivitet. Att shoppa med vänner ger skratt och olika perspektiv. Och vi kan dela våra spännande fynd och byta rekommendationer. Det är som att ha vår egen lilla gemenskap av modeentusiaster. Låt oss vara öppna och villiga att utforska olika stilar. Att prova nya stilar kan vara ett roligt sätt att uttrycka oss. Vi bör också ha tålamod och ta oss tid att bläddra igenom racken.
De bästa fynden kräver ofta lite grävning. Jag ser fram emot vårt second hand-butiksäventyr. Anna. Jag också, John. Det kommer att bli en minnesvärd och trendig resa. Tack för att du föreslog denna idé, Anna. Jag kan inte vänta med att börja. Lektion 13. Säkerställa parkeringsplatsens säkerhet. Jag har märkt att det finns övervakningskameror på parkeringen. Det är lugnande. Det ger ett extra lager av säkerhet för våra fordon. Det är bra att veta att personalen övervakar parkeringsplatsen. Ja, att ha vaksam personal garanterar en säker miljö för alla. Förekomsten av säkerhetskameror kan avskräcka potentiella brottslingar. Absolut. De fungerar avskräckande och ger värdefulla bevis om det behövs. Det är viktigt att parkera våra fordon i väl upplysta områden inom kamerans synvinkel. Väl upplysta områden gör det mindre attraktivt för tjuvar att rikta in sig på våra bilar. Vi bör också komma ihåg att låsa våra fordon och inte lämna några värdesaker inuti. Att låsa våra bilar och hålla värdesaker utom synhåll kan förhindra inbrott. Det är en bra praxis att vara medveten om vår omgivning när du går in eller lämnar parkeringsplatsen. Ja, vi bör alltid vara uppmärksamma på eventuella misstänkta aktiviteter eller individer. Om vi märker något ovanligt bör vi omedelbart rapportera det till personalen. Rapportering av misstänkt beteende kan hjälpa till att upprätthålla en säker parkeringsmiljö. Det är viktigt att följa parkeringsregler och riktlinjer. Att följa reglerna garanterar en smidig och organiserad parkeringsupplevelse. Vi bör också ta hänsyn till andra förare och parkera inom de angivna utrymmena. Att vara hänsynsfull och parkera ordentligt hjälper till att undvika onödiga konflikter. Om vi stöter på några problem eller problem med parkering, vi kan nå ut till personalen för hjälp. Personalen finns där för att hjälpa oss och ta itu med eventuella parkeringsrelaterade problem. Det är lugnande att veta att åtgärder finns på plats för att säkerställa våra fordons säkerhet. Ja, det ger oss sinnesfrid medan vi bedriver våra aktiviteter. Låt oss se till att sprida medvetenhet om parkeringsplatsens säkerhet bland våra vänner och familj. Att dela information kan hjälpa alla att vara vaksamma och skydda sina fordon. Vi kan också uppmuntra andra att rapportera misstänkta aktiviteter de observerar. Tillsammans kan vi skapa en säkrare parkeringsmiljö för alla. Tack för att du diskuterade detta viktiga ämne med mig, Anna. Tack, John. Det är viktigt att prioritera vår säkerhet och trygghet. Låt oss fortsätta att vara uppmärksamma och proaktiva när det gäller parkeringssäkerhet. Lektion 14. Frestande vegetarisk lasagne. Jag stötte på ett recept på en vegetarisk lasagne som låter intressant. Kan du dela det? Absolut. Jag skulle gärna vilja. Det är ett läckert och hälsosamt alternativ till traditionell lasagne. Vilka är huvudingredienserna i denna vegetariska version?
Istället för kött använder vi lager av sauterade grönsaker som zucchini, paprika och svamp. Det låter smakfullt. Vad sägs om sås och ost? Vi använder en rik tomatsås kryddad med örter och kryddor. För osten kan vi använda en kombination av mozzarella, ricotta och parmesan. Kan vi också lägga till några gröna, som spenat eller grönkål? Definitivt. Att lägga till gröna ger lasagnen en extra näringspost. Vad sägs om lasagnenudlarna? Är de samma som vanliga? Ja, vi använder vanliga lasagnenudlar. Se bara till att laga dem al dente innan du lägger på lager. Behöver vi någon speciell utrustning eller verktyg för att göra denna lasagne? Ingenting utöver det vanliga. Bara en ugnsform och grundläggande köksredskap. Det är bekvämt. Låt oss nu prata om skiktningsprocessen. Vi börjar med ett tunt lager tomatsås längst ner på ugnsformen. Och sedan lägger vi till ett lager lasagnenudlar. Det stämmer. Följt av ett lager sauterade grönsaker och ett strö ost. Hur många lager ska vi sikta på? Det beror på storleken på ugnsformen, men vanligtvis runt 3 till 4 lager. När vi är färdiga med skiktningen, vad är nästa steg? Vi upprepar processen tills vi har slut på ingredienser och ser till att avsluta med ett lager sås och ost ovanpå. Hur länge bakar vi det och vid vilken temperatur? Grädda den i en förvärmd ugn vid 375 grader Fahrenheit, 190 grader Celsius, i cirka 30 till 40 minuter, eller tills osten är gyllene och bubblig. Det låter aptitretande. Jag kan inte vänta med att prova det. Det är en publikglädje, även för icke-vegetarianer. Smakerna är otroliga. Jag kommer definitivt att ge det en chans. Tack för att du delar detta recept, Anna. Du är välkommen, John. Njut av ditt vegetariska lasagneäventyr. Jag ska, Anna. Jag är tacksam för din kulinariska inspiration. Låt mig veta hur det blir. Lycklig matlagning. Jag kommer säkert att göra det. Tack igen, Anna.